Vi har inte våran bästa match. Jag tycker första så vi har stunder där vi håller i bollen lite och sånt där, men kom ut lite bättre i andra halvväg tycker jag. Lite mer förberedda på sättet de spelade. Vi vann lite fler dueller. Och sen när vi går in i förlängningen så tycker jag bara att vi känns starkare än tjeckerna. De orkar inte riktigt med det, tror jag. Så att, inte vår bästa match, men det visar också på styrka att vi lyckas vinna. Och jag tycker tjeckerna, de gör det bra, de gör det svårt för oss också. I ert spel, vad känner du? Nu väntar en match här mot Polen på bortaplan. Då har ni inte det här publikstödet i ryggen. Vad är det ni behöver förbättra? Det tog ganska mycket. Jag tycker vi var lite sega med bollen, men inte riktigt lika, eller vi hade inte något högt bolltempo när vi hade den, så att det var enkelt för tjeckerna att flytta över och stänga till ytor, så att det är väl det offensivt som vi absolut måste förbättra, att hitta bättre ytor och spela lite snabbare.